musik är temat för många av de artister och konstnärer som kommer till Sverige för att delta i den nya festivalen Fringe som invigs ikväll i huvudstaden. Fokus är performancekonst. I call my work a royally malformation, and the inspiration was my grandfather, who was amputated by the Second World War, and he was going as a happy guy through his life. And I want to show that in this world of immortality and perfectionism, that if you are disabled, if you are imperfect, that you can go as a royal performer. Helena Hartmans operainstallation är bara ett av många verk här som andas ett politiskt och socialt engagemang. Det handlar om en rörelse som startade 1947 i Edinburgh och som nu spridit sig över hela världen. Och med åren har gränsen mellan den traditionella konstscenen och performance-scenen blivit suddigare. Men nytänkande är fortfarande nyckelordet. Nytänkande är ett kriterium, men sen är det också, det kan vara nytänkande från en etablerad grupp, men också gärna för oss är det att det blir nytänkande från en oetablerad grupp. Någon som är på väg upp helt enkelt, nya stjärnor i dagen. We developed the show about a year ago, and Sky, the guy I do it with, is a professional circus artist. I'm not a professional circus artist, and he wanted to work with someone who was not in the industry. And we basically got together and workshopped a few ideas, and I guess some of the grounding principles behind the show are that it's about human relationships, what defines those, what bounds them. It's a fairly abstract show though, and it's changed a lot since then. I'm an engineer. Sure. Yeah, but I do a lot of outdoor sports, climbing and hiking as well. De todo amor que eu tenho. Boas Sord handlar om kulturkrockar, om kampen att hitta sin plats och sig själv. Mexikanska Gabriela Munoz leker med idén om ensamhet och hopp. Så kanske inte är så enkelt för en artist att ringa upp kanske i Sverige. Låt oss säga att du är baserad i Thailand och man tänker jag vill visa mitt arbete kanske i Skandinavien. Då ringer du inte Stockholm och frågar om du kan boka en scen. För det blir alldeles för dyrt. Och det här forumet är det vi försöker skapa nu. Att man kan komma med på en filmfestival där du kan visa ditt arbete. Ska vi se, här är kameran vi ska vara i. Performance är konst i nuet kan man säga, även om den är planerad. Men improvisation, det är snarare oplanerad.